Barnkonventionens historia. Mina rättigheter. Soldater. Under 1900-talet var det två världskrig. Bomber fälls. Människor hade det svårt. Övergivet barn. Och barn var särskilt utsatta. Efter det andra världskriget bildades Förenta Nationerna, FN. Inom FN arbetar länderna tillsammans för fred. Och de har skrivit överenskommelser om barnets rättigheter. I bilden syns årtalen 1914, första världskriget, 1945, för FNs bildande. Vuxna runt ett bord, 1979, en hand som skriver överenskommelsen. Arbetet med barnkonventionen började 1979 genom samtal mellan alla länder inom FN. FN-huset i New York med flaggor utanför. Att komma överens om vilka rättigheter barn och unga ska ha var ingen lätt uppgift eftersom det var så många som skulle vara med och bestämma. Trötta vuxna runt bordet somnar. Sedan sitter de ilskna vid bordet. Men till sist lyckades de. 10 år senare, 1989, kom de överens om en gemensam lista över barns rättigheter. De bestämde att denna lista skulle kallas FNs konvention om barnets rättigheter. Oftast kallas den för barnkonventionen. Ett undertecknat dokument. Sverige lovade att följa barnkonventionen 1990. Det betyder att Sveriges lagar och regler ska stämma överens med rättigheterna i barnkonventionen. Alla länder som har lovat att följa barnkonventionen ska se till att barn får sina rättigheter tillgodosedda överallt i samhället, varje dag. Glada barn runt jordklotet spelar boll och gungar i solskenet. I Sverige har vi bestämt att barnkonventionen ska bli lag. En ordförandeklubba klubbar beslutet. Läs mer på minarättigheter.se. Detta var en film från Barnombudsmannen.